Hallå, hej! Hej, hej! Vi körde ju en sån här videoblogg förra veckan och det verkar som att alla var väldigt positivt inställda till det. Och så vi tänkte att vi drar ihop en liten sån den här veckan också. Vad ni dock ser är att där uppe saknas det någon, va, bredvid Mats. John, han har lite andra ärenden just i eftermiddag, så vi får faktiskt klara oss utan honom, men jag tror att det ska gå ganska så bra. Och Jakob, du sitter rätt stilla och ser fundersam ut. Ja, det gör jag ju för sig, men är lite väl stilla på den bilden kanske. Jag är uppe i sommarstugan, så att det fungerar inte så bra att köra med videolänk, så att ni får räcka med att höra mig idag. Vi skyller på Skype i det fallet, och Skype inte levererar riktigt som vi vill. Hur har veckan varit för er, tycker ni? Jo, det har väl flytit på, tycker jag. Det är rätt så mycket färre människor på labbanledningarna, tycker vi. Eller jag i alla fall. Det har inte varit så mycket att hjälpa. Förhoppningsvis är det ett positivt tecken att det går väldigt bra för många. Men med vår erfarenhet så brukar det väl tyvärr kanske inte vara så. Men vi får väl se hur ni ligger till när det är dags för examination, den första. Och Mats, din vecka? Ja, jag håller väl med Jakob. Det är väl inga konstigheter som har varit egentligen, utan rulla på. Men återigen så är det för få som kommer på handledningarna. Det vet jag av erfarenhet att det är inte ett bra tecken. Precis. Och tacka som fråga. Så för min egen del så har jag legat nerbäddad här. Så jag har ju tappat halva veckan i feber och skräp med förkylning, men är på banan idag. Och det är aldrig bra. Så att jag kanske hamnat efter med lite grejer, men som jag hoppas inte ska påverka allt för mycket. Jag har försökt slugga i fatt lite idag i alla fall. Men jag håller väl också med. Det har varit en väldigt, jag har ändå lyckats ta mig till handledningarna, och det har ju varit ganska så fattigt med folk på dem. Vilket gör att i och för sig jag har fått kvalitetstid med en hel del av er där ute, för man har kunnat prata ganska länge och ingående med många. Vilket är kul. Men det är ju lite tudelat. De här handledningarna ser vi ju gärna att man, om man har frågor, så dyk upp och ställ dem där, då får ni direkt hjälp. Och vi är ju alla, ja nu är inte John här, men alla fyra i alla fall är ju på de här handledningarna, så att man har stora möjligheter att få väldigt mycket hjälp den vägen. Jag kan väl också tipsa om att vi har börjat peta in en ny resurs som startar precis när vi spelar in den här. Den pågår just nu på campus, och jag ska försöka lägga upp lite blänkare om det här också. Men för er som har Slack, om ni går in i en grupp på Slack som heter Programmeringsstuga, så är det en ny resurs som vi startar denna vecka, där Rasmus, en andraårsstudent, eller jag första, det beror lite på hur man ser det, han är lite här och där, kommer att hjälpa er med alla möjliga tänkbara problem. Och det är inte bara i den här kursen, utan det kan vara i HTML och CSS, och det kan röra egentligen vad som helst som har med datorer och programmering att göra. Så är Rasmus en liten allt i allo som kan hjälpa er. Så att dra nytta av programmeringsstugan. Tider för distans och sådär som kommer dra igång nästa vecka kommer också komma upp i den gruppen på Slack. Det är Rasmus som sköter den, så den tillhör inte kursen, den resursen, utan det är en allmän resurs för alla våra datavetenskapliga utbildningar att dra nytta av. Men jag kan absolut rekommendera den. Det var många som tyckte den var jättebra förra året när vi körde en liknande. Vi upplever, som vi sa, lite oro, va? Just det här att det är många som tycker det är svårt just nu. Man kanske inte dyker upp så mycket på handledningar och sådär. Mats, hur ska man göra om man nu sitter här och känner att allt är hopplöst och att man bankar huvudet i väggen och man kommer ingenstans? Liksom, hur gör man nu? Ja, det enklaste svaret på det här är ju handledningarna, att man ska utnyttja dem. Och liksom ställa frågor till kursledningen nu när vi har tid att svara på dem. Men jag menar, det är ju inte alltid som vi finns tillgängliga, även om vi svarar så ofta och så fort som vi bara kan på allting som kommer in via Slack till exempel. Men det finns ju fler på Slack, så man kan ju vända sig till sina kursare, de andra som läser kursen också, ställa frågor. Och rent allmänt tycker jag väl att ni är väldigt duktiga på att svara på varandras frågor. Men hur man kommer vidare, ja, det är ju helt enkelt att fråga på, helt enkelt. Mm. Nej, för det, risken är att man sitter där och så tycker man att det här borde jag säkert kunna, så att det här är ingenting jag ska fråga om egentligen. Och så sitter man bara och stångar huvudet i väggen. Och visst, det finns en jättebra poäng med att sitta och stånga huvudet i väggen, för att man lär sig saker på det också, den hårda vägen. Men
Men om det går för många timmar åt att inte komma vidare så blir det lite kontraproduktivt, och då är det mycket bättre att söka hjälp helt enkelt. Och är det så att just då kanske det inte går att få hjälp, så skulle ju vi i alla fall säga att gå vidare då, ta en annan uppgift. De blir ju inte per automatik svårare ju längre fram man kommer, utan vi har ju satt lite olika nivåer på dem, så att det finns ju flera A-uppgifter eller som är på A-nivå som alltså inte är så svåra då. Så att gå vidare och sen gå tillbaka, för då kanske det löser sig på vägen. Du kanske hittar någon annan, något annat sätt att lösa problem som du fastnade på. Ja, precis. Och det du säger med A-nivå, ska vi titta på det? Jag ska testa en ny grej. Jag måste prova. Kolla! Snyggt, va? Nu ser ni kursens webbplats framför er. Och går vi in... nej, det gör ni inte alls. Ni ser webbprogrammerare, ser jag här. Men om vi går in på kursens webbplats så ser ni den framför er. Sådär, va? Här finns det ju en flik som heter laborationsinstruktioner och... Hej, laborationsuppgifter, del 1, är ju där vi håller på att jobba just nu. Vi nämnde det förra veckan att om ni tittar här så ser ni att det finns små tabeller. Och där har vi spesat upp nu olika svårighetsnivåer. Och det finns väl... Det är 3 stycken, Mats, vad vi har A, B, C. Mm. Kan du säga någonting om dem? Ska man... Vad behöver man fokusera... Eller vad ska man fokusera på här, tycker du? Alltså, det är så... Man bör ju först och främst... Vad kan vi säga så här? Det beror på vilka förutsättningar man har. Jag menar, är det som så att man har programmerat tidigare, då kanske det är som så att man inte behöver göra alla uppgifter. Är man nybörjare eller har man programmerat i ett annat språk, så då tycker jag väl det är lämpligt att man gör alla uppgifter, men då behöver man inte göra dem i exakt den ordningen som står här, utan man kan ju fokusera först och främst på att lösa A-uppgifterna och sen så ge sig på B-uppgifterna för att sen avsluta då med någon eventuell C-uppgift som finns. Ett värt att nämna är väl det att om man nu tittar på examinationsuppgiften och kopplingarna till de laborationsuppgifterna som finns, så är det en stark koppling. Så är det som så att man kör huvudet i väggen på examinationsuppgiften och har inte gjort alla laborationsuppgifterna, då bör man definitivt titta på laborationsuppgifterna. Eftersom där finns det kraftiga hintar till hur man bör lösa de problem som ni ställs inför i examinationsuppgiften. Precis. Jag tror att det är många som kanske öppnar examinationsuppgiften lite väl tidigt och blir helt enkelt blir ganska skrämda av den. Men vad man också kan veta är ju att alla delar som, precis som du säger, som finns i examinationsuppgiften finns ju också att hitta i labbarna. Det är bara det att i examinationsuppgiften så ska man ta de här kanske lite mer isolerade labbarna och sätta ihop till någonting lite större. Så att man måste själv också kanske, gärna på ett papper framför sig, försöka klura lite på vilka delar behöver jag bryta ner det här problemet i. Och det finns ju då tillkommit några laborationsuppgifter tidigt denna veckan som rör det här med, som vi matchade på föreläsningen varje måndags, med objekt och array. Så det har ju tillkommit. Så att nu bör man, ja, ska man ligga i fas med kursen, så bör man väl känna sig någorlunda bekväm med laborationsuppgifterna snart, va? Och det är väl lämpligt att, ja, kanske redan i fredagen här eller under helgen eller något sånt där börja kika på examinationsuppgifterna, eller vad tror ni? Ja, det tror jag ju definitivt att man ska ta och göra. Och sen så är det väl så här att man behöver ju inte sitta och göra hela examinationsuppgiften i en enda följd, utan det finns ju olika svårighetsgrader på de olika delarna i examinationsuppgiften, så man ger sig på och löser de delarna som man kan, och sen så om det är sådana grejer som man inte kan, och man kan identifiera kanske vilken laborationsuppgift det är som där det finns någonting som att man kanske behöver sortera någonting, till exempel en array eller vad det kan vara för någonting. Okej, finns det någon laborationsuppgift som tar upp det här med sortering av arrayer? Gör den laborationsuppgiften för att återvända sen till examinationsuppgiften och implementera det där. Mm. Precis. Om man inte har börjat med examinationsuppgiften så vill jag också trycka på att det finns ju, om vi tittar på kursens webbplats här under examinationsinstruktioner, så finns det här, kom igång med uppgiften står det. Det finns lite allmänt om uppgiften att läsa, men sen finns det en kom igång. Lite liknande det här man gjorde på labbarna när man kom igång med det och hämtade ner labbarna och skapade ett repo, ett projekt i Webstorm och så vidare. Jag vill jättegärna att ni tittar
titta på den här filmen som finns upplagd först och främst, där jag går igenom hur jag gör. Och så kan ni gärna pausa i den och återskapa de här stegen. Jag har i veckan fixat jättemånga som har gjort varit lite het på gröten, och det man har åstadkommit då är att man har klonat ner examinationsrepot, alltså de här nya, den här nya uppgiften har man tryckt in i laborationsrepot och då fått merge-konflikter och slagit ihop saker mellan uppgifterna och examinationen, och så har man fått backa och rulla tillbaka där och sådär. Så att ett tipset är att titta igenom den där kom igång guiden först och ta det lugnt med det steget. Ni kommer att behöva skapa ett nytt projekt i WebStorm så att ni har två stycken, ett för laborationer och ett för examinationen då. Så man kan säga att i kursen kommer ni att skapa lika många projekt i WebStorm som ni har repon på det här 1DV021, alltså ett för laborationerna men ett för varje examinationsuppgift sen också. Jag kan ju säga det också, det är samma sak där med den här kom igång guiden som du har, Johan. Det ska egentligen finnas ett steg 1B däremellan ettan och tvåan, där man egentligen måste då navigera till katalogen när du har klonat repot. Ja, just det. Men... för annars så kommer den klaga på att det finns inget git-repo när du försöker köra git-pull på examinationsuppgiften. Det kan vara vanligt, men det tror jag inte varit något större problem. Nej, just det. För det har jag ändrat på det andra stället nu, men ja. inte gjort det på den. Ja, okej. Okay. Jag ska fixa det där med. Bra. Examinationsuppgiften ska ju redovisas. Den ska vara inlämnad på GitHub och färdigt på onsdag klockan 12, sa vi va? Och det är för att vi ska ha en liten rimlig chans att spana på era uppgifter lite innan de här muntliga examinationerna i slutet på nästa vecka. Exakta formen för hur ni lämnar in, det kommer jag återkomma till. Det kommer dyka upp på kursens webbplats. Det kommer troligtvis inte att vara speciellt mycket konstigare än att ni ska göra några klickningar uppe på GitHub. Så att se bara till att hela tiden göra commits och sen så med push trycka upp det här på GitHub. Sen är det bara ett jätteenkelt steg för att befästa den här inlämningen som ni behöver göra. Så att det kommer inte vara något konstigt. Är det någonting mer? Ja. Jag sitter och kollar på, man kan ju anmäla sig just nu till de här när man ska examineras. Och som jag ser nu lite snabbt så är ju fredagen helt uppbokad. Det finns 33 platser kvar just nu under torsdagen. Ja, så precis. Att, om man vet att man har mycket och har svårt att, eller har bara vissa tider som man kan, så är det hög tid att gå in och anmäla sig så att man får en tid som passar. Mm. Så att ni som ännu inte har anmält er på examinationen, ni ser ju det framför er här va? Ni loggar in. Jag är inte inloggad just nu, därför får jag den här röda rutan här. Och det kommer ni också mötas av om inte ni är inloggade. Men ni loggar in och sen så väljer ni en tid då ni kan närvara. Och ja, det är dessa tider som finns. Det är väl så vi kan säga. Skulle tiderna ta slut så att det är fullt, då får vi börja trycka in. Då kommer det troligtvis att dyka in en eller två tider här i slutet fram till 17-slaget på torsdagen och fredagen. Men är det som så att den tiden inte passar eller någonting, vad jag skulle göra i ett fall, jag skulle boka en tid, den attraktivaste ni kan hitta, och sen se om ni kan byta med någon. Använd Slack-forumet för att se om någon vill byta tid. Det är ingenting som vi i kursledningen hanterar, utan ni sköter den där processen helt själva. Det är 102 stycken som för närvarande har bokat tid, kan vi meddela. Mm. Så vi saknar ett antal där. Bra, ska vi ändå när vi pratar muntlig examination då, hur kommer det här gå till Mats? Om jag kommer här som student nu och så har jag bokat en tid klockan, det finns en tid ledig där 09.20 på torsdag har jag tid. Vad gör jag då som campusstudent klockan 09.20? Som campusstudent så kommer du väl upp i vår korridor om jag uttrycker det så. Alltså den korridoren där vi har våra kontor, och får man stå helt enkelt och vänta utanför tills man blir uppropad på något lämpligt sätt. Jag skulle till och med vilja att man stannar utanför dörren in till vår korridor. Ja, så brukar du göra det. Ja. Där finns ju lite sittmöbler och lite sådär utanför den dörren. Så sitt gärna där och sen kommer vi och helt enkelt likt en tandläkarmottagning ropa in er en efter en.
Det kan ju finnas vissa fördröjningar, att man har blivit 3 minuter sen här och 2 minuter sen där. Så att bara lugna, sitt kvar. Vi kommer ropa upp en tid och då vet ni, håll reda på vilken tid ni har, så vet ni när det är er tur. Distans då, hur gör jag då, Jakob? Ja, man det vet jag faktiskt. Kunde jag sätta dit dig på det? Det var lite taskigt. Det vet ju jag faktiskt, så att det kanske jag ska gå igenom. Nej, som distansstudent så finns det ett rum. Jag vet inte om jag har lagt upp det nu, men det kommer att finnas aktivt. Ni ser här, om ni tittar på skärmen, så finns det examinationsrum distans. Ni gör som så, se till 5-10 minuter innan er tid, så går ni in och så finns ni där. Så kommer vi att jobba lite likt handledningarna för er som har haft det. Vi ringer upp er på Skype, ni ringer inte upp oss, vi ringer upp er. Ni kommer att få ange ett Skype-namn i det här rummet också, så att vi har det. Sen ringer vi upp er, och det finns ett lite speciellt krav på er på distans, och jag har varit ganska tydlig med det här hela vägen, och det är att ni behöver ha en kamera. Så se till att ha en kamera, webbkamera som går igång, och se till att gärna ha ett headset eller någon form av liksom, någonting som gör att ljud och mick och ljud är isolerat på er sida, så att vi slipper rundgång. Men det brukar funka, Skype brukar vara rätt duktig på att lösa det där om ni inte skulle ha det. Och så en sak till. Säger du den, Mats? Precis, och det gäller ju samtliga, va? Ja, det gäller både campus och distans, att man måste legitimera sig. Ni ska legitimera er, och jag tycker att det kan räcka med studentlägget som ni har för er på campus om ni vill. Det är alltså som ni har fått passerkortet, för ni har ju varit tvungna att på något sätt verifiera det när ni har hämtat ut det. Så att vi behöver inte vara mer myndighetsaktiga än så, att vi kan titta på det kortet. Så se till att ha med er ett passerkort med namn och bild på, eller någon form av legitimation. Samma gäller er på distans. Ni kommer få... ta upp och visa så här framför kameran, så att vi ser att ni är ni. Och det är därför vi behöver kameran också, så att vi kan säkerställa vem ni är. Om ni inte har möjlighet att ha en kamera, då får ni jättegärna boka plats, men då måste ni ta er till Kalmar och genomföra det på plats. Så att ni vet det. Men Mats! Vad är det för fråga jag inte ska svara på nu? Jag kan verkligen inte på den här. Jag har ingen möjlighet att vara med på examinationen, eller jag känner att jag är inte redo för det här, eller jag vet inte. Jag kommer inte att göra examinationen nästa vecka. Vad händer då? Ja, då händer ju ingenting annat än att man får utnyttja något lämpligt omexaminationstillfälle. Och som student har man ju alltid rätt till omexaminationstillfälle inom 6 veckor efter kursens slut eller tidigare. Och det där är i vårt fall här i den här kursen, så kommer vi troligtvis att göra som så att det kommer att ligga något omexaminationstillfälle tillsammans med nästa ordinarie examinationstillfälle. Alltså inom, vad blir det, 3 veckor, va? Mm. Ja, eller någonting i den stilen. Precis. Om man då får man en ny chans att komma upp, och det kan ju också bli aktuellt om det är nu som så att man går upp och sen så blir man inte godkänd på det första examinationstillfället, då måste vi ju ha en ny duvning. Precis. Och om man inte blir klar med examinationsuppgiften då? Ja, har man inte gjort färdigt examinationsuppgiften, då bedömer vi i kursledningen på det viset att då har man inte tillräckliga kunskaper för att klara av examinationsuppgiften, och då är det ingen mening med att komma upp och göra den muntliga examinationen. Nej. Så ett villkor för att man överhuvudtaget ska få komma upp och utnyttja en tid till muntlig examination, det är att man har en fungerande lösning på examinationsuppgift 1 och att den finns på GitHub. Mm. Hur kan man avanmäla sig ifrån de här tiderna? Ja. Mm. För att då kan man ge det som ett tips, att känner ni att ni inte kommer att utnyttja tiden i så god tid som möjligt. Jag kan förstå att man kanske sitter inne i det sista och försöker, men plocka bort det då, så det finns chans för de som kanske har svårt för tiden att kunna plocka den i så fall. Och sedan undrade jag, Mats, men nu räcker det med, så har jag gjort uppgiften, räcker det med att jag närvarar på examinationen, eller vad är det som krävs av mig då? Vad kommer hända? Punkt egentligen från lösningen av examinationsuppgiften, så kommer vi kursledningen eller den som examinerar att ställa frågor runt omkring koden eller med koden som utgångspunkt. Men nödvändigtvis behöver det inte vara exakt på allting det som står i
eller de konstruktionerna som man har använt i laborationsuppgiften, utan det rör ju allting som vi har pratat och diskuterat här i den första delen. Så är det som så till exempel att man inte, vad ska vi hitta på då, kanske inte har använt en villkorsoperator eller en switchsats eller vad det nu måste vara för någonting i sin lösning, så kanske man kan få frågor på det i alla fall. Så det handlar inte bara om att redovisa på något sätt och prata och diskutera egentligen koden som man har skrivit då i examinationsuppgiftet, utan vi kommer att ställa väldigt allmänna frågor runt omkring allting som har med JavaScript att göra, som behandlas av de första kapitlen i kurslitteraturen. Men då känner vi oss lite klara med examinationen, va? Jag tror att vi har allting på plats inför den. Och det här är ju lite första gången vi gör, vi har testat med den här typen av examination tidigare, men det är första gången kanske vi gör det här i den här omfattningen. Så att det är lite nytt för oss också, men jag tror att ni kommer känna att det här är ganska givande, givande att ha den här typen av examination när allt kommer till kritan. För att normalt sett på universitetskurser så kanske man har en mycket längre period, att man får studera i 10 veckor och sen kommer en sluttenta då man ska lyckas kasta ur sig allting. Vi har delat upp det här i de här tre delarna nu då för att kunna fånga upp er mycket, mycket tidigare. Och jag hoppas att det kommer att ge ett bra resultat. Men vi har väl ett ganska, tycker jag, roligt och intressant lärmoment innan den muntliga examinationen, och som också är tänkt att lite ge en boost till det här, va? Vad händer på måndag, Mats? Ja, då blir det någonting som heter peer instruction, och det får nog nästan du förklara, Johan, vad det där är för någonting och hur det går till, för varken Jakob eller jag har dragit det där på det viset som du och John har gjort i tidigare kurser. Nej, vi kan väl bara kort säga lite vad bakgrunden är till att vi kommer att ha den här peer instruction, och det handlar egentligen om att i alla fall jag och John var på en pedagogisk konferens för ungefär ett år sedan, och jag var på en annan pedagogisk konferens också i samband med det här. Och man kan säga någonting som var hett 2014 inom sfären pedagogik för högre utbildning, så var det just peer instruction. Och det har pratats om det här i ett antal år nu, och det är egentligen en metod som jag tror, nu kan jag fel, jag tror att man har utvecklat den på MIT, men jag är inte helt säker. Men den här stammar från något större amerikanskt universitet. Mats googlar så han blir blå i ansiktet här nu, så får du väl rätta mig om jag har fel. Men i alla fall så handlar det om, det finns ett koncept som heter Flipped Classroom som bygger på att man som student ska lägga mycket energi på att läsa innan lektionen, och sen använder man lektionerna som ett lärandemoment där man kan diskutera och ta upp saker som alla har haft problem med, istället för den här mer klassiska modellen där man likt Mats föreläser och helt enkelt mässar ut information. Vi har väl inte gått hela vägen, utan vi tror på en liten hybridmodell i den här kursen där vi har föreläsningarna, men vi ska också testa den här flipped classroom-modellen där peer instruction är en typ som fungerar ganska bra att använda. Och den går helt enkelt ut på att man som student läser på inför lektionen. I ert fall så nyttjar vi det här som lite repetition, så att vi fångar liksom upp de här 3 veckorna som har varit inför det här tillfället. När vi kommer på tillfället på måndag, så istället då för att vi kommer att stå där och förklara eller repetera sakerna rakt upp och ner, så kommer vi att kasta på er en fråga. Det kan vara en fråga, nu borde jag ha förberett här någon för att ta som ett exempel, men ja, nu har jag hittat ett exempel. Jag hade inget förberett, men här kommer ett. Om ni tittar på bilden här så ser ni en funktion, run, som har 2 lokala variabler, value 1 som är lika med 10 och value 2 som är lika med 5. Och så returnerar vi value 1 adderat med value 2. Och då är frågan här, det här är en relativt enkel uppgift då, men frågan är helt enkelt, okej, vad är det som returneras? Är det A 10, B 5, C 15 eller D 105? Vad ni rent praktiskt gör, alltså vi kommer att köra sådana här exempel på föreläsningen, eller peer instruction tillfället på måndag, då kommer ni att få via era telefoner eller via era datorer eller hur ni väljer att göra, så kommer ni att få en liten länk som ni går in på med en applikation.
där ni får upp de här svarsalternativen. A, B, C eller D. Och så får ni rösta. Vad är det här? 10 plus 5. Det här är något lurigt. Har det med strängar att göra kanske? Så kanske jag gissar då på. Jag tror att det är en slamkrypa. Jag tror det är A. 10. Mats, vad röstar du på? 5. Mats röstar på B. Och Jakob röstar på? Jag röstar på D. Du röstar på D. Ja, det är väl två strängar som ligger. Det måste ju bli 105. Ja. Det vi kommer göra då rent praktiskt är att vi kommer få upp en liten snygg graf på hur ni har röstat allihopa. Och utifrån vad vi alla har röstat på, i det här fallet bevisligen helt fel. Det var ingen som lyckades klicka i att det var C15 i det här fallet. Och det är inte föreläsarens fel. I och med att det var 15, ingen verkar ha riktigt koll på det, eller rättare sagt färre än 70% eller färre än 30% har koll. Nej, vad blev det? Färre än 70% har koll på att det här var C15. Då kommer vi att bjuda in till en diskussion, så ni får i klassrummet får bara vända er om till grannen och sådär och sitta och diskutera lite under några minuter. Och på distans kommer vi också lösa detta genom att ni kommer få skapa Skype-grupper där ni kan prata med varandra parallellt under föreläsningen också. Så får ni diskutera det här. Och när ni har gjort det, då får ni återigen upp den här appen och så har ni möjlighet att klicka igen. Och förhoppningsvis då, Mats, nu har vi haft en liten diskussion. Vad säger du nu då? Är det A, B eller C eller D? Ja, det får väl bli C då kanske. Och Jakob? Jag håller kvar vid det. Alltså. Och jag säger C. Och då ligger vi på... nu blev det ju inte riktigt... Jo, vad landar vi på? Vi hamnar nog hyfsat rätt här i alla fall. 66. Det är tillräckligt nära. I alla fall 70%. Så att, då kan vi ändå uppnå att okej, det här var bra och så kan vi gå vidare. Eller vi kanske behöver fortfarande, det är några procent. Vi tar en diskussion, vi förklarar att det här value 1, det är ett nummer. Det adderas till value 2 som också är av nummertypen. Summan av de här blir 15 och det är 15 som returneras. Givetvis var det här ett väldigt, väldigt, väldigt enkelt exempel nu. Men det kommer lite... Förhoppningsvis. Ja, förhoppningsvis. Det kommer lite kanske knepigare på måndag då, sådana här tankenötter. Så det här är inget, jag såg bara det flasha förbi i Slack där att några trodde att det skulle vara någon form av förhör på måndag och man blir rädd om man ska gå dit, för det verkar läskigt. Var inte rädda att gå dit. Det här bygger nämligen på att ni går dit. Går ni inte dit till den här peer instructionen, då är den helt meningslös. Okej. Goda nyheter. John pingar mig här precis, så att jag tänkte att vi ska kasta med honom i den här matchen också. Det kommer att bli mycket redigering för mig, känner jag, i det här avsnittet efteråt, men vi ska väl lösa det. Helt magiskt, så John med. Hallå. Hej. Hej. Jag dök in här lite snyggt. Ja, och vad du inte riktigt vet om är att vi håller på att prata om peer instruction. Jag har precis gått igenom hur med din med den här pre-uppgiften som fanns, hur det fungerar med peer instruction. Och det senaste vi sa var just det här att vi märker man efter den här diskussionsrundan att det fortfarande finns en viss osäkerhet. Jakob här till exempel, han håller fast vid att det blir 105 när man adderar 10 till 5. Och då kanske man behöver ta en liten diskussion, eller hur brukar du göra, John? Och anledningen till att jag frågar John, det är för att han har kört det här i några kurser. Det brukar, ja, absolut, så gör man ju det då, så man fixar alla begreppen så att man hänger med på, för då är det ju fortfarande lite tveksamt om vad det är som gäller. Sen kan det ju vara, även om man har att det är många som svarar rätt, så kan man ju ibland köra någon liten utstickare, och om det kommer några speciella frågor på det eller någonting sånt där, som även om de flesta har svarat rätt på frågan, så det är ju aldrig hugget i sten liksom. Precis. Och så, som du sa, Johan, att det här är ju inte någon form av examination eller något sånt där, utan här är ju ett tillfälle att lära sig och få ökad förståelse för sakerna, så att var närvarande. Vi använder ju egentligen bara era resultat här för att se om vi behöver sätta in extra insatser för att öka förståelsen. Så det är ju inte så att vi kommer använda vad ni svarar på de här frågorna till någon form av bedömning av er. Det är ju helt anonymt när du svarar. Alltså vi kan ju inte se vem som har svarat vad. Precis. Och vi tryckte verkligen på det att hela konceptet bygger ju också på att man är med. Är det inga som är med, så faller liksom modellen. Och om det bara är ni som redan kan det här, då kommer ju bilden bli att oj, alla kan det här.
Ja, men vad bra, då är ju kursen jättelätt. Å andra sidan, om det bara är ni som har, just nu kämpar och har jättesvårt för det här, då får vi en annan bild av kursen. Så att det är jätteviktigt att så många av er som möjligt är med, så att vi i kursledningen får en rättvis bild och kan lägga de här frågorna på en schysst nivå, och att vi också kan liksom anpassa det här till när det kommer till examinationen här senare i veckan. Så det här är ett jätteviktigt tillfälle att ni deltar. Jag tror Mats, du var ganska tydlig på det på din kursintroduktion också, att examinationerna är väldigt viktiga, men peer instruction är nästintill lika viktigt. Att man, ja, det på. Kanske jag sa på min kursintroduktion som du höll. Poäng, det var jag som sa det. Ja. Så där, det är Mats som har gjort, ja, ni vet hur det var. Bra, ska vi släppa peer instruction? Som sagt, var inte rädda för det. Kom dit, det kommer bli jättekul. Det kommer bli kul såväl på distans som på campus. Så att, och för oss. Ja, herregud. Vi kommer ju väldigt mycket på uppstuds. Ja, vi kommer vara där. Det är väl jag och du, Mats, som håller i det där lite. John håller i tekniken och Jakob kommer väl också vara med, hoppas jag. Eller? Absolut, absolut. Ja, ja. Vad vi ska säga också är att här kommer det inte att bli någon fancy inspelning med snygga klipp och grejer, utan... på sin höjd så kommer det väl att röra sig om en Camtasia-inspelning, va? För de som verkligen skulle vilja vara med men inte kan vara med. Men just en peer instruction bygger på där och då. Så att värdet av en inspelning är inte speciellt högt, tyvärr. Utan det är, visst, ni kan kanske göra någonting med det. Ni kan själva liksom försöka på papper kryssa och se. Men ja, det är viktigt att ni är där. Så är det. Det om peer instruction. Då har vi gått igenom lite vad som händer nästa vecka. Vi har pratat om hur den här veckan har varit. Jag säger det här för Johns skull så att du vet vad vi har gått igenom. Är det någonting viktigt vi har missat inför nästa vecka, eller någonting viktigt av det som har hänt den här veckan? Vad säger ni andra? Är det någonting? Vad heter den? Programmeringsstugan? Mm. Den har jag... sagt om den. Den har vi pratat om, att det kommer att komma information just för er på distans också då, vad som gäller där under nästa vecka när den drar igång för er också. Rasmus kör igång den på campus här idag nu. Och idag menar jag fredag den här veckan. John, nu när du ändå är här. Ja. Jag gick in, det är ju några som är nya på kursen här som precis har börjat med Kom igång-guiden, och de uppmärksammade mig på någonting ganska lite speciellt. Jag blev lite förundrad. När jag körde de här inspelningarna och kom igång med Node och allt vad det var här för någon månad sedan, så körde vi ju in Node version, vad är det, 0.12.9 eller något sånt här. Mm. Och idag så är det version 4.0. Mm. Det går jättefort. Ja, nej, alltså, vad som vad har hänt är att själva Node-utvecklingen tog en liten vändning här för, ja, vad kan det vara? Jag vet inte, det kanske bara ett halvår sedan eller någonting sånt där. Och helt enkelt så var det ett par utvecklare som var i själva kärnan i utvecklingsteamet för Node som tyckte att allting gick väldigt långsamt, och de fick inte riktigt igenom vad de ville, så de gjorde vad man skulle kunna på GitHub-språk då kalla en fork av den Node som fanns, och skapade en egen variant som man kallade för io.js, har jag för mig. Och den började man helt enkelt sin första release och kalla för version 1.0. Och under en tid här nu så har de här två olika, den vanliga Node.js och io.js, jobbat parallellt med varandra. Och io.js har släppt en version 2, en version 3. Men nu så har man väl, ja, kommit överens eller kommit fram till att vi slår ihop de här två olika delarna igen och jobbar tillsammans. Det är ganska många större företag som har också gett sig in på, och man märker att man använder Node mer och mer i större sammanhang, kommersiella sammanhang, så att företag har kommit in och sponsrat och hjälper till i utvecklingen så också. Så helt enkelt så kom man överens om att nej, men vi går ihop igen, det ska heta Node, men vi kör vidare och kallar det Node 4.0.
Så det är helt enkelt den ihopslagningen som har gjort nu. Och den släpptes väl ja, för någon vecka sedan här precis. Nu tror jag det har kommit en version 4.0.1 också till mig. Ja, 4.1.0 till och med. Ja, till och med så, då han gick ja. Så högt. Mm, precis. Ska jag, men fastän då uppdaterar jag väl, eller? Det är bara att köra. Så du gör, men vi tar inga ansvar för det. Det kan vara lite, alltså jag gjorde det och testade. Nu har inte jag testat det hårt, utan jag kör kvar med den gamla Node-versionen. Man kan, om man gör det direkt uppdatera, så får man förmodligen fel om man försöker köra sina gamla projekt, för man är tvungen att bygga om alla såna här node-moduler som man kallar det. Och det kan man precis som man kör det här npn-install när man kör igång sina projekt och laddar ner den här, man får den här mappen node_modules där det lägger sig massa saker, så är man tvungen att köra npn-rebuild för att bygga om den med den nya då, version 4.0, för att få det att fungera. Nu kan jag tänka, som sagt, jag har inte testat det här speciellt mycket i sådär, men det kan ju vara lite andra saker som kan krabba också, så jag kan väl tycka att för den här kursens skull så är det ingen direkt vinst med att uppdatera, utan vi klarar oss ju på den gamla, och det kan väl kanske ställa till problem som inte vi riktigt är beredda på. Jag tror inte att så ska vara fallet om man nu väljer att köra den här NPM rebuild, men man vet aldrig. Så det är väl mitt tips. Ja, ja, men det är bra att tänka på. Då har vi ju förklaringen där med io.js också. Och så där. Så det kan ju vara bra att känna till. Node är ju kanske ingenting vi jobbar. Alltså visst, vi använder ju det som en applikationsplattform. Men vi tittar ju inte speciellt mycket på plattformen som sådan i den här kursen. Utan det är ju bara en liksom plattform för att exekvera det här. Utan Node är ju någonting, John, antar jag, som vi kommer att se mer av i din kurs. Fram efter jul här, eller din kurs, ja, din och Mats kurs ska jag väl säga, som ni kör tillsammans då. I den serverbaserad programmering kommer vi titta mer på arkitekturen i nödplattformen. När det gäller UDM-studenterna så är ju den först om ett år och ett och ett halvt år nästan. Just det, just det. Just det. Jakob, du hittar ju hela tiden fel på mina grejer. Vad gör du då? Det man bör göra är väl göra en pull request på ditt material och på så sätt visa att jag har hittat en förändring här som jag gärna skulle vilja komma in till din version som är tillgänglig för alla. Men jag kanske inte har rättighet att göra de här grejerna, så att jag kan göra mina ändringar och sen så skickar jag upp en pull request på GitHub och då får du ett litet meddelande. Har Jakob varit inne och ändrat i min kod? Ja, men det ser ju rätt så bra ut. Jag har nu faktiskt fixat till en eller två grejer som var felaktiga, så kan du acceptera den då. Sen blir den en del av din kanske master då, det var du väl att lägga in den i. Och det där har ju vi använt lite. Det är några studenter som har gjort det på lite av våra labbuppgifter. Fixat till lite stavfel och lite andra grejer som varit fel. Men annars, när det gäller just pull request, när använder man sig av det? Och oftast när man sitter och jobbar flera stycken i team så behöver man kanske inte göra det, för att där har man ju rättigheter att gå in och modifiera i reporna allihopa. Men om man går och tittar på open source-projekt så är det rätt så vanligt att det är ett väldigt få antal personer som har rättigheter att köra commits och merge in i huvud eller mastern av projektet. Och där är det ju väldigt intressant att man kan använda just någonting som heter pull request, så att man kan kopiera hela det här projektet och göra förändringar i det och testa och se att allting funkar och sedan skicka in det till de som faktiskt sitter och kanske mer aktivt utvecklar det här, och så kan de välja om de vill lägga in det i den riktiga produkten så att säga. Och det här är väl något som nästan driver open source communityt idag i mångt och mycket, den här möjligheten. Absolut. Att verkligen kunna göra förändringar i en kodbas och bidra utan att för den skull, liksom som du säger, behöva ha rättigheter i den här kodbasen från början. Det gör ju att alla verkligen kan bidra. Det blir ju som någon sorts nästintill Wikipedia-tanken fast för kod på det sättet. Ja. Jag tänkte som så här, jag tror jag har ett svagt ögonblick sagt att jag skulle ha något pris till någon, va? Som gjorde den första pull requesten i kursen. Jag tänkte vi ska utse vinnare då. Nu ser inte ni det här, John, Mats och Jakob, men jag har tagit upp syllabus-report för ETDV 021.
Då kan vi titta vilka pull requests som finns här. Vi ser ju framförallt här uppe att vi har 5 contributors, så vi kan gå in och titta på vilka som har bidragit till det här materialet. Så har du gjort en pull request, alltså förändrat och fått in en pull request här, så kommer du ju så att säga för alltid att stå i kursens historia. Du kommer alltid vara en del av kursmaterialet. Och bara en sån sak att arbetsgivare idag faktiskt tittar, Ellen här, hon har ju faktiskt bidragit i de här open source-projekten. Och bara på sådana saker så kan det ju faktiskt bli jättebra utväxling vad det gäller arbete och sådär. Jakob, du har mycket oljud i bakgrunden nu. Ja, jag tänkte du kan stänga micken när du inte pratar. Och sen om vi går över till klicka på pull request här, så har vi släckt dem här nu. Alltså vi har behandlat dem och godkänt dem. Så vi går in och tittar där. Då ser vi här. För 16 dagar sedan så har någon gjort en pull request här. Borttagning av mellanslagna strängar strås ihop. Så det var troligtvis någon bugg i det här. Så går vi in och tittar under commits. Så kan vi klicka på den här och se vad är det som har förändrats. Ja, titta, här visade sig då att och det här är väl Mats föreläsning tror jag, så fanns det dubbla mellanslag i den här strängen, och Sempa har då ändrat det här till och tagit bort ett mellanslag istället. Vilket var helt korrekt, så vi godkände det här, och direkt när vi godkänner så går det här in. Det här var för 16 dagar sedan. Sempa, jag vet inte riktigt vem du är. Man gjort mycket pull request till oss, vilket vi tackar för. Vi ska bara se här så att inte jag gör bort mig, för vi har 2 rep, om vi har ett laborationsrep också. Det är så vi dött lopp där. Är det dött lopp? Är det så illa? I så fall har vi 2 vinnare tycker jag. Då ska vi titta på laborationer. Har vi fått några pull requests här? Där ligger en aktiv till och med. Remove ES5 true. Ja, Sempa har gjort en förändring. Den får vi titta på sen. Vi ska se hur många stängda vi har här. 16 dagar sen. Simon Palmqvist. Du ser, har också gjort en pull request här. Fixing issue with wrong date function. Som vi mergade in där. Så då är det ju som så. Sempa, vem du än är, och Simon Palmqvist. Ni är berättigade till ett litet pris. Och en fanfar av John. Får vi höra hur det låter. Fan, det får du jobba i på, grabben. Precis. Nu är vi en statlig myndighet och vi får inte riktigt ge ut så mycket priser. Göra så mycket fanfare, tror jag. Ja, det får vi nog. Det får vi göra hur mycket vi vill. Ja. Men Simon och Sampa, ni har i alla fall 2 klistermärken, GitHub-klistermärken att inkassera från mig. Så hör av er så ska ni få dem där. Jag postade ju en QR med porto, eller vadå? Ja, är det på distans så kommer jag skicka det till er. Så att det gjorde jag förra året, så att det kommer ni att få. Det finns en, om man tycker att det här med är intressant, att liksom vara med i open source-projekt och hur ska man gå tillväga? Det finns ett jättebra video som GitHub School, eller vad det nu heter, GitHub Education, har ju tagit fram. Den är rätt så lång, men den behandlar precis hur man ska gå tillväga om man nu vill komma in i ett open source-projekt och börja göra pull request. För det är inte bara att forka och sen göra ändringar och sen skicka in. Oftast vill de att det ska göras enligt ett visst arbetssätt då. Så att vi kan väl posta den länken också i samband med det här klippet. Absolut. Det ska vi göra. För den är som ni säger väldigt bra. Den är lite mastig som du sa, men det finns en poäng att se den, tror jag. Men och det här med vi ska säga det också, det här går ju lite kanske, det går ju utanför kursens mål och sådär. Men jag menar, sitter man och lite tycker att det går lite långsamt här och man behöver någonting mer att göra, så kan man ju börja titta på sådana här saker. Det kommer man ha nytta av framöver. Ni andra som tycker att har nog med kursmaterialet, så fokusera på kursmaterialet. Ni kommer att få bli introducerade till den här världen framöver också. Det kan ni lita på. Vad säger ni nu då? Har vi någonting mer kvar idag? Det blev väl lite längre idag också. Jag tror att det kanske dröjer några veckor innan vi kan hålla de här små vloggarna på en kvart. Ja. Framförallt får vi se hur det blir nästa fredag, va? Då blir det inte mycket som det är examination.
Jag vet inte hur vi löser det. Det blir nog inställt då, va? Mm. Det får nog bli en måndagsvlogg på det, tror jag. Det känns inte någon mening att göra en på onsdag. Och med måndag då kan vi sammanfatta veckan lite. Mm. Tror jag faktiskt. Så att då får ni vänta lite på det här. Men med det så tror jag faktiskt vi börjar bli klara. Tottenham spelade igår, John. Så du har inte så mycket att se fram emot i helgen då, va? Ja, och de spelar helgen. Ja, är det något att se... Men det är inget att se fram emot när de spelar, va? Jo, jag menar. Oj, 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 nu är de på gång. Ja. Vi får se hur det ser ut på måndag. Har du inte märkt eller hur glad jag är? Precis. Men hörde ni, och en uppmaning till er allihopa också, det är fortsätt i Slack och hjälpa varandra där, för att, och har ni inte varit inne i Slack ännu så är det hög tid att ta sig in där, tycker jag. Men fortsätt att snacka så vidare. Ni gör mentions på mig hela tiden. Jättebra. Problemet är bara att jag hinner inte riktigt alltid svara på alla. Jag var jätte på gång här i förmiddag, sen blev jag avbruten och nu har jag hamnat lite efter igen. Men jag får se om jag hinner svara i kapp. Annars får ni tjata på mig igen, helt enkelt. Det får vara så, det får funka med Slack, att ni får vara lite tjatiga på mig, helt enkelt. Hörde ni, tack för idag. Tack. Ja, tack själv. Ha det bra. Hej. Hej.